både du och jag har ju startat egna team där vi sen då har gjort någon form av struktur. Vad innebär det? Man kan inte bara starta ett team och sen så ska det fortsätta. Nej, men lite grann så behöver ju ett team ha ett syfte och man behöver veta lite grann vilka som ska vara med i det. Och varför. Ja. Och för om inte rätt personer är med så kommer informationen inte nå de som berörs av den och sådär. Så det är ju en viktig bit. Men sen är det faktiskt ganska värdefullt att lägga lite tid på så att säga, inreda teamet innan man drar igång det. Och fundera över liksom, vilka kanaler behöver jag använda och vill jag ha. Vad är det vi ska jobba med för någonting? Har vi filer vi ska dela? Att i så fall kanske förbereda en mappstruktur för det. Så att saker hamnar på ett liksom, ställe som andra lätt kan hitta till. Och att liksom, ja, lägga några minuter på det när man drar igång. Så att teamet sen får en bra förutsättning att finnas. Jag gillar den bilden att du inreder ett team. Och du kastar inte bara ut ett stort rum som är kalt. Utan du inreder någonting som sen folk kan känna sig lite hemma i. Ja, och där språket och liksom de saker som finns i det så att säga, blir liksom det som klär rummet med innehåll på något sätt. Då. Och det är också, tänker jag, värdefullt på det sättet att det gör det lättare sen att saker och ting faktiskt hamnar på rätt ställen och rätt kommunikation och rätt instruktion och rätt information hamnar där den ska vara. Men det kräver ju också ett litet underhåll, så det är bra att tänka, tror jag, att fundera över liksom, vem är det som har lite ansvar för att liksom hålla rent i den här miljön tillsammans. Städa lite. Ja, städa lite grann och se till att liksom, man fortfarande har rätt kanaler som är igång och att filerna hamnar på ungefär rätt ställe och att det är lätt att hitta och sådär. Jag tänker också på en sak när man bjuder in någon till sitt inredda team. Att man tänker lite på att mottagaren förstår varför den är. För det har jag själv blivit inbjuden till team som jag inte riktigt förstår varför. Nej, men det är en jättebra poäng. Att det liksom, bjuder du in någon till ett team så behöver de förstå vad det teamet handlar om och varför de blir inbjudna. Det är lite som att liksom bli bjuden på vilket möte som helst. Om du får en liksom tom mötesinbjudan med en diffus avsändare, ja, då är ju sannolikheten att du engagerar dig i det mötet ganska låg, tänker jag. Men förstår du värdet av det och vad det syftar till och så, då kommer ju engagemanget i den miljön bli mycket starkare på en gång. Jag tror att vi inte har tänkt så mycket historiskt sett på hur mycket vi ändå behöver designa och engagera oss i digitala kanaler. Vi har tänkt att det är en digital kanal och så bara är vi där. Nej, men för mig så är det lite grann samma sak. Att organisera sig i arbetet i den digitala miljön, det påminner väldigt mycket om hur man organiserar sig i den fysiska miljön. Att vi behöver trivas i miljön tillsammans och kunna liksom hitta saker lätt och så. Det här är otroligt länge sedan nu, men innan, i samband med att internet kom och man hade datorer där det var verkligen liksom det som var den stora grejen, det var hur man organiserade sig själv i datorn. Så fick jag lyssna på en konsult som föreslog en modell för hur man organiserar filer och information i datorn. Som liksom på något sätt fastnade, för han hade liksom en beskrivning av det där han sa mappar i mappar och filer i mappar. Men inte mappar och filer i mappar. Vänta nu. Så tanken var en gång till. Man gör en struktur med mappar. Och i en mapp så kan det antingen finnas andra mappar eller så finns det filer. Och det gör att det blir mycket lättare för en att hitta än att ha en mapp där det finns både mappar och filer. För då blir det lite svårare att förstå liksom, vad är den här platsen för någonting i datorn. Och ja, jag vet inte, det bara fastnade hos mig. Det kanske är bara jag i universum som håller på med det. Men det är ändå en illustrativ bild över liksom att organisation och hur man liksom har ordning och reda i sina digitala miljöer ändå spelar roll. Och när vi jobbar i team, då jobbar vi tillsammans i en miljö. Det är inte min egen miljö. Det är inte som att organisera sin egen telefon i olika mappar eller så, hur man gör det, utan här måste vi göra ett sätt. Det är ju om du har en delad telefon med någon annan, men det brukar man ju sällan ha idag. Men i ett team, då är det ju en gemensam miljö och då har vi också någon form av ansvar tillsammans för att den platsen är ett bra ställe att jobba på.